Hejsan. För ett tag sedan gjorde jag den här taggen och använde då Tim Holtz klocka, Dyson. Och när jag stansade ut den så blev det ju ett hål i en bit chipboard. Så den tänkte jag faktiskt använda idag. Jag tänkte att jag gör den i lite mixed media-stil, lite fina bär, med lite svart gesso och lite så här, så får vi se hur det blir. Då sätter jag igång. Thank you.
Thank you.
Thank you.